Ja, du börjar. When you dirt, nu kör vi. Push it, push it. Who's this guy? Go, Thomas. Pump those muscles. Good. Look at that face. That face. Struggling. Workout face. Dirge, no, let's go. No, dirge, let's go. No, no. No. Det är för tungt. Jag kan inte ens bära en hand. Prova. Nu får du stänga av den där karen. Tänk att du är Rambo. Skojar du med mig? Lyft upp den. Lyft upp den på låret. Lyft upp den på låret. All right. Hur mycket är detta? Håll den, håll den. På 15 kanske jag. Nej. Okej. Dodge. Håll den så och tryck upp. Vänd på den och tryck upp. Japp. Så är det. Hände då? Vad? Vad? Det gjorde det. Det gjorde det. Stopp. Du är så strong. Det är lite lättare. Okej. Okay. Det är mycket lättare för mig. Ta 7. Är detta 7? 7 låter det inte. Jag har 7 här också. Uh-huh. Eller är det en 6 eller en 6? 6 är det på andra sidan. 7. Mm. Är detta en 7 då? Det känns stabilt. Det här ligger båda på samma sida. Jag håller så snett. Vad är den andra 7? Den är Paco. Let's go. Easy. Go Paco. Det är lightweight. Vill du klippa ut Fackos ansikte och sätta dit minst? Heavyweight! Heavyweight! Ja, ah, det är bra. Heavyweight championship kung. 12. Dirge? Ja. Åh! Åh! Nej. Nope. Är den igång? Fram med ryggen. Fram med mag. Luta dig fram. Jag kan inte göra det. Alltså vi har så. Nej, du kan äta. Det är svårt att stanna. Ta det bara. Men du, det är bra. Stopp, håll balansen. Jag har ingen balans. Vad händer, Dodge? Vad händer? No balance. Imbalans. Upp. Det känns som att jag får vänta. Pressa här. Du måste ta emot när du går ner. Det är så tungt. Det är så tungt. Jag kan ta en lättare vikt. En lättare vikt. En lättare vikt. Jag vill ta ner honom. Fan, du kan ju typ en crunch på den. Vadå? Vadå? Bra jobbat. Sitt rakt nu. Rak rygg. Rak rygg då. Det var gott. Det går farligt på sidan. Jaha. Wow. This is fine. Kolla på sidan. Rak rygg.
bänka 40. Time to shine, Dodge. Ooh! Nice. En gång till, låt det, det var skitbra. Du kan inte ta den baken, men du ser jättemycket ut. Nej. Tja. Nice. Be nice now. Är du med? Nej. Löp bara långsamt, jogga. Jag joggar bara, kom igen, kör. Okay, <I'm sorry. laughs> ready? Go! Hej bra. Ska jag försöka putta bak? Ja. Ska jag fuck it too big. En gång till. Don't you stop for the time. Flyger jag, va? Ja. Om han tar det är det done. Okej. Din tur. Min tur. Jag? Yes, here we go. Oh my. Gå! Paco versus kungen. Kötta honom bara. Spring allt ni kan bara. Jag ramlar nästan baklänges. Winner. Dirt got the heavy ball now. It's gonna be easy victory. Att jag går fyra baklänges. Du fick win. Win för att gå in lika hårt som jag gör. Jag får den stora bollen då. Nej. Done. These biceps. Dumbbells. Yes. Yes. Urt. My bad. Ska man slänga sig en basketboll? Ja, just det. Kastar du en basketboll så heter jag fan Sven, the fuck. Akta glas! Det är så fan. Det är klart. Det är du har kamehameha. Du får skjuta flyger så här. Ja. Kamehameha. Vi kastar 21 igen.